Jag känner till Mustafa Arhan så länge jag kan minnas. Jag har läst Svensk DAM så länge jag kan minnas. Jag kanske inte har läst, men tittat på bilderna. De bilderna jag tittat mest på är mingelbilderna. Längst bak i varje nummer. Allra sist i tidningen när alla Stockholmssporten är över kommer finalen. Malmö-sektionen. Alla är där. Alla var där. Revimannen. Plastkirurgen. Grevinnan. Imitatören. Artisten. Och Mustafa Arhan. Mustafa Arhan, natthandlaren. Generalkonsul. Dojen. Gentlemannen Mustafa Arhan. Jag har zigzaggat mig igenom de där minglen och på något sätt känt att jag haft en koppling till var och varannan människa. Till någons mamma, en gammal kollega, en släkting, en gammal kärlek eller vän. Som 60 degrees of Mustafa Arhan.